Jag blir så jävla arg på ryssar på det jävla spelet. Jag kan gå och ta dig på arenan, sånt tänkte jag. Det är hela skit. Jag är så jävla arg. Jag ska få smälla här. Jag är så jävla arg! Jag kan inte fricka framåt. Detta spelet suger så sjukt mycket kuk att det ens jänskas. Asså. Vi har 1-8. Första han kommer. Jag exploderar fan snart. Ja. Du är fan den sämsta jäveln någonsin. Jag? Nej, han är PB. Jolly är för fan bättre än dig. Och Jolly kör ju för fan raggarbil! Nej, jag tåglar snart fusk. Jag kommer fan tacka det bästa fusk dig. Ja, jag ska smälla den där ryss på det här spelet utan att jag har siktan där. Ja, men ruske var jag noll koll. Sikten i väggen lite mer tack, din dumma jävla ryss. Han är så jävla arg, man. Jag får ont i huvudet, jag går och lägger mig snart. Vad fan håller middagen? Ja, men jag checkar din jävla mamma varje dag, kan du hålla käften? Kolla, dräparen är för dig. Det vore jävligt så att ditt hus brann ner, PB! Jag är så jävla arg just nu. Vad sa att ditt hus skulle brinna ner? Att jag menar, jag har fan inget att slå sönder. Jag får fan slå sönder i skolan imorgon. Vi var en jävla hus som jävla idiota byggt på bygg, alltså. Jag eldar ner skiten. Jag är så jävla arg. Du är så jävla dålig. Feting är för fan bättre än... Jag går och hämtar lite snus. Och provar mina global game. Då har jag 3 winsig och förlorar. Han är så jävla trött. Vi jävla skär. Dräffar, ska jag kliva om det här nu? Du luktar kiss. Jajamän. Jag är så jävla arg, jag kan inte fokusera längre. Nej, inte jag heller. Jag går in där, tryhard ska vinna, och så får jag dig i laget. Åh, hur fan kom han upp där? Tjena MyFi, fan jag ska precis gå och hämta snus alltså. Fan, nu måste jag vara kvar. Tjena MyFi, tack för oss då, som är helvete. Hallå Maja. Ja, det är han. Det är så... Jag sa att jag ska kliva om det här nu. Kom han och chilla. Men när vi spelar, vi är 20 meter så... Nu får jag räkna myre eller någonting. Vinner vi det här så bjuder jag på pärlan en hamburgare. Du Isabella eller? Fan, vad är det sista jävel? Den här killen, vi hamnar med någon random. För jag som nyligen kom pärlans in. Pärlans ett gott i köpet. Ja. Han är så jävla arg. Åker du mycket raggar i mjöl i? Gusten, vad gör du? Vilka är alla som har addat mig? Gusten. Va? Jag tror inte Gusten. Dräparen, Gusten. Ja, vad är det? Tjena Gusten, hur är läget? Vem fan är du? Med Gust. Jag bor i samma stad som dig. Hej, sitt ner Putin. Elit. Alltså, vad har ni gjort nu? Va? Typ jag ger bort hela min inventory på Steam och fan där först eller? Nej. Ja, gör det. Ni har sagt inte här. Alltså ni filmat innan jag skriker när jag lagt upp Facebook-gruppen. Har ni gjort det så kan ni gärna länka. Nej, vi har inte gjort det.
Jag bryr mig alltså inte, jag tycker det är sånt roligt. Lobby. Nice. Liksom jag spelar för att underhålla någon. Spelar ju Helvete, du var så jävla enkelt spel. Jag har aldrig adda mig, adda mig. Adda mig. Fan inte adda dig. Jo. Jag tänker fan inte adda dig. Jag hatar dig. Jävla vad sjukt. Nej, du ser på din stream nu. Jag hatar dig. Jag orkar inte mer. Jag orkar inte mer.